Olsson, Ahlstrand. Olsson igen. Han bombar in det där i det långa krysset, Henrik Olsson. Vi har sett det förut under säsongen. Aspenbäck. Oj, oj, oj. Olsson. Ahlstrand. Aspenbäck. Och nu passar han bollen istället. Aspenbäck gör allting rätt. Ahlstrand. Norsten. Så Lindeberg igen. Ja, de bjuder på en japan. Gick den in? Ja, det gjorde den.